Kan du nu presentera dig med namn, telefonnummer och... Vad ska börja med? Adress? Ja, men det är inte din kör egentligen. Nej, visst är det så? Exakt. Det här är, kan man säga, Monikas kör vanliga fall. Men jag får ta hand om dem nu den här veckan och inför att vi ska sjunga med dig. Och ingen är gladare än jag. Nej. Vi ska göra det tillsammans. Och jag tycker att de får ju sjunga med om vi kommer. Jag tog på mina högsta klackar som jag hittade. Ja, oh, älskar jag. Ska vi pröva? Ja. Det finns här om du stannar kvar.